Agda, hur går det där inne? Jo då, det går bra. Åh, vad mysigt vi ska ha den, du och jag. Här kommer jag med lite kaffe. Åh, vad gott. Åh, vad du har fint porslin, Agda. Som vackert motiv. Ja, det var min gammelmormors. Åh, vad fint. Åh, vad härligt. Ja, det är... Vänta lite, jag måste hänga kakorna. Ja. Jag har bakat dem själv. Åh, vad fint, Agda. Åh, vad gott det ska bli, Agda. De är alldeles nybakta. Här kommer du med varsågod. Här kommer du med lite gott till mig. Varsågod, doppa nu. Tack så gott. Hur har du det nu när Ivan har gått bort och allt? Det är så ensamt, förstår du? Jo, du förstår mig, att jag saknar den stora ådriga lem i min vulva. Det var ju trots allt 20 år sedan sist. Jag behöver en ordentlig stock snart igen. Hur går det för dig förresten? Ja, själv har jag börjat ragga på bingohallen. Hittar du någon grov karl? Jo. Jag provade en sån där färgad kille. Det är sant som man hör på byn att de har en sån där riktigt stor åderpåle som fyller upp en så det står härliga till. Jo, visst är det så. Jag kunde inte gå på flera dagar. Oj, det var värst. Det var värst. Vad blir nästa steg nu då? Ta med kakor. Jag har ju lite kvar här, men det var ju så gott så... Jag kanske tar en till. Nästa steg blir... Jag tänkte prova en sån här gangbang. Det låter spännande. Vad var det var nu igen för någonting? Det är, jag har läst om det mycket i tidningen. Ja, okej. Det är flera partners. Vad spännande. På en gång. Tänk att bli tagen av flera karar samtidigt. I alla hål. Det låter ljuvligt. Kan inte du telefonera mig nästa gång det är dags? Så jag får vara med om det hela också. Det kan du väl göra, Agda? Självklart, Beata. Det är alltid så trevligt när du är här.